Varmt välkomna till ännu en rapportkommentar. Med oss i studion idag har vi Real Heart. Vi har deras nya vd Ina Laurie Perkins och Assad. Varmt välkomna hit. Tack. Tack så mycket. Ina Laurie, kan inte du börja med att berätta lite grann om din bakgrund? Ja, jag är biomedicinare i grunden från Karolinska. Sen har jag arbetat största delen av mitt liv utomlands. Bland annat har jag doktorerat vid Swansea University på stamceller från hjärtattackspatienter. Sen fortsatte det här med blod och hjärta genom att vara forskningschef på ett hjärtpumpsföretag. Och därefter har jag arbetat internationellt som konsult åt hjärtpumpsindustrin och rekryterades 2017 som forskningschef till Real Heart. Varför tycker du att Real Heart är ett spännande bolag? Ja, det finns ett otroligt stort behov. Det finns 64 miljoner hjärtsvikspatienter världen över. Och det här är en sjukdom som man inte kan bota med medicinering. Så det finns ett behov av en bättre produkt än de som finns på marknaden. Och problemet är ju biverkningsprofilen. Svåra livshotande biverkningar. Så att om man kan ta fram en bra produkt som inte har de här biverkningarna så finns det en otroligt marknadspotential. Och det är ju det jag tycker att Real Heart har. Pumpar blodet på ett naturligt sätt och det tror vi då kommer att leda till färre biverkningar. Hur ser din plan för bolaget ut framöver? Ja, vi kommer fortsätta jobba mot målen som vi har satt ut. Det handlar ju om FDAs produktkrav som vi måste möta. Vi har under förra året har vi förstärkt organisationen väldigt mycket med nya medarbetare och för att kunna lägga in en högre växel så kommer vi fortsätta göra det under det här året. Assad, du ska ju inte lämna bolaget utan du kommer stanna kvar. Hur ser din roll ut framöver? Som ni förstår att vi är glada över att ha fått Ina Laurie som vd. Hon passar bra till den här rollen. Jag kommer ha fullt upp. Jag kommer jobba mycket mer med forskning som behövs. Och jag kommer jobba mycket med djurtesterna. Så jag kommer ha väldigt mycket att göra. Och vi ska fortsätta prata lite grann om det finansiella. Idag så har bolagets kassa 22 miljoner kronor. Hur länge räcker pengarna, Ina Laurie? Hur mycket vi har i kassan, det är ju en sak. Men vi arbetar kontinuerligt med att ta in andra möjliga typer av finansiering. Som till exempel stora investerare och också det här med mjuka medel. Det finns många intressanta alternativ inom EU för mjukfinansiering som vi undersöker. Åter till dig, Assad. Berätta hur fortskrider arbetet med att ta produkten till marknad? Vårt slutgiltiga mål är att komma till marknaden. Vi jobbar med produktutveckling, vi kommer att fortsätta jobba med. Och sen kommer vi jobba mer med regulatoriska arbetet och certifiering som vi har påbörjat arbetet med. Och sen vi är mycket aktiva i olika kongresser där samlas många kirurger. Så vi berättar om det här och vi har gjort Real Heart som ett bra namn i världen nu. Bland hjärtkirurgerna förstås. Och sen vi har rekryterat en jätteerfaren hjärtkirurg som har jobbat länge med hjärtpumpar. Det är Robert Dowling. Han jobbar i ett centrum som är en av de största hjärtcentrum i världen för hjärtpumpar. Och han kommer att vara vår framtida kund också. Spännande. Ina Laurie, vad blir då nästa steg för bolaget? Ja, under året så kommer vi fortsätta jobba mot de milstolpar som vi tidigare har kommunicerat. Och vi gör ju det här för att vi vill nå kliniska prövningar 2023. Och i dagsläget så finns det ingenting som vi ser kommer förhindra oss att nå det här målet. Kliniska prövningar är då de kliniska prövningarna på människa. Precis. Mm. Tack så jättemycket Assad och Ina Laurie för att ni gästade oss idag. Tack. Tack så mycket.